Står vi ju utanför Wolfie's Impossible Record Store. Och för alla er nu som har minne och som har fantasi, så är det här året 1979 när vi står här utanför. Och om 5 minuter så kommer budbilen med 2 kartonger med skivan Dynasty, som Wolfies är först. Var vi inte överens om att det var Dynasty? Dynasty. Nej, varför är det Dynasty? Dynasty var det. Ja. Och, här köpte jag har inte köpt någonting här på Wolfies, så nu står det ju salladsbar där. Nej, inte här, inte i mitt där. Nej, det står inte. Det står Wolfies Impossible Record. Okej. Wolfies där. Men så att det här är den första anhalten, eller den sista, beroende på. Ja, det märker vi. Så att det här är vad vi kommer att göra. Vi kommer titta på ställen som finns i vår fantasi och som har funnits i verkligheten en gång för länge sedan. Eller kanske vi ska åka till New York istället gjort det. Nej, det ska vi inte. Det är New York, det här är Stockholm. Nu är det Stockholm vi ska prata om. Ja. Guidad tur i Stockholm. Ja. Våra Stockholmsminnen när det gäller Kiss. Och så här såg det ut här inne. Fast idag så är det ju sallader. Men då så var det smäckfyllt med LP-skivor som Wolfie och hans kollegor hade satt längs med väggarna och vid disken. Då LP-skivor, idag sallader. Precis lika gott. Hörru Marco, hur gammal var du 1976? 9. Ja, då fick inte du gå hit själv. Nej, var det här in du gick in och härjade och... Ja. Och det var där du fick fascinationen för groupies också. Den började här. Nej, den var på Isstadion. Fast det är ju en annan podd och ett annat ämne. Ja, jo, det är det. Men jag bara undrar om det var här. Eftersom Kiss inte kom ner. Det var ju vad hette han nu som kom ner? Det var... Ja, men det borde jag ju veta. Ja, han den långe. Ja, långe mörka. Ja, han såg deras... Småling. Ja, J.R. Småling. J.R. Småling kom. Han kom ner och mötte dig där nere och sa att de var upptagna med någonting. Ja. Och jag tror att det är där fascinationen började. Det vill säga att de hellre ville göra det än att komma ner och prata med 14-åring. Och prata med dig där. Ja. Har vi sagt att vi står utanför Sheraton Hotel? Ja, det trodde jag. De flesta förstod redan att det var Sheraton. Ja, har de varit här så vet de ju hur det ser ut. Det måste de förstå. Att det här är Sheraton Hotel. Väldigt fint läge. Mitt i sitt, väldigt livligt. Mycket trafik förstås. Så att det är inte världens vackraste syn. Men man ser ju mot Gamla stan och sånt där. Det beror ju på vilket håll man har rummet. Ja. Tänk dig så här också, Marco. Precis här utanför den här dagen i maj 1976 så stod det liksom en hel skock med ungdomar. Precis. Vi kan ju visa lite här då, om det var här. Precis här. Ja. Och där alltså. men du gick förbi alla? Ja, varför skulle jag stå med dem för? Det verkar ju ganska onödigt. Men hur kom det sig att du gick förbi alla? Det låter väldigt konstigt tycker jag. Ja, fast jag tror att jag kunde. Jag tror att det var så enkelt. Så att jag gick igenom och sen gick jag fram till den här svängdörren. Det är troligen samma svängdörr. Och så bara gick jag rakt in. Du gick rakt in där? Jaha, gick du in här? Ja. Så hade de receptionsdisk precis på samma ställe som nu. Och jag stod vid ett bord som fanns här. Här kom J.R. Småling ner till mig. Aha. Här stod vi. Ja, där är hissarna ja. Och så berättade han då att de är lite så här. Ja, men de är inte tillgängliga just nu. Vad de gjorde, det sa man inte. De sa att de var opassande. Okej. Och så att då hamnade vi helt enkelt här och fick prata med J.R. Småling istället. Och det var ju det som gjorde att jag fick både ett konstigt okej och så kontaktade deras skivbolag och deras management för att börja kontakta. Och så tog jag mina 2 turnéböcker, satte mig på tunnelbanan och så åkte jag hem.
Och jag tittade de turnéböckerna hela vägen ut till Rådhusön. Garanterat. Men sen har ju Kiss bott här ett antal gånger till. Men jag har inte riktigt koll på alla gånger. Men de har bott här ett antal gånger. Vi får fråga någon annan. Men nu går vi vidare. Ja, Marco. Nu är vi här. När är vi? Var är vi? Och varför? Ja, det ska vara Café Opera, men det ser ju inte så pampigt ut här riktigt. Om man tittar på palmen här. Vad är det här? En ananaspalm? Ja, det är lite sån här häftig feeling här. Men nu står vi här och här var ju Kiss 80. Och hade presskonferens. Ja. Det var pinsamt att man hade presskonferens här. Det var inte pinsamt för Kiss, men det var ju pinsamt för El Presidente som fanns då. Ja. Det var ju Bernt. Och Anders Tengner. Var det då du vart avsatt sen efteråt? Inte av den anledningen, utan de borde ju ha sparkat det redan då. Men det där löste sig året därefter när vi skulle ha det här brittiska bolaget. Det kom då i alla fall. Men det här är ju ett spännande område också, så att, men ni får höra lite mer i själva podden om det här. Så att vi inte avslöjar för mycket om det, tycker jag. Det vill säga, vi ska inte berätta om de spännande intervjuerna som är inspelade här inne som... Nej. Där gick man in. Kan du se det? Och nu har de bara stängt till allting. Är det för att det är för mycket Kiss-fans som har varit här och tittat, tror du? Nej, det är för att det är sommarpaviljong, tror jag. Här. Tråkigt om man får vara. Det är sommarpaviljong. Ja, Bernt, där borta stod ju bilarna. På vägen här var bussen är ungefär. Ja. Fast de stod ju där innan de sprang ut. Det finns ju klassiska bilder på det. Som vi ser nu? Ja, nej, som vi inte ser nu. Så kanske ser nu, jag vet inte. Men här någonstans, men de gick inte in på Operakällaren förutom Café Opera som är den här andra som är där bredvid. Så man har byggt ut så fruktansvärt mycket här. Men om man går in på Operakällaren, då kan man få äta Wallenbergare. För det var där inne som de föddes en gång i tiden. Wallenbergare, riktiga Wallenbergare. Det är gott. Ja. Fan, det skulle sitta smaskens. Det finns en meny, ska vi gå fram och titta? Ja, så Bernt är hungrig nu helt plötsligt. Ja, men en Wallenbergare på Operakällaren. Vad hände med kinesbuffén? Skit i kinesbuffén. Äntligen har det gett resultat. Vi går dit. Ja, nu har vi kommit till de andra hotellen som Kiss har bott här vid nutid då. Från 96 och framåt så har vi konstaterat här nu att vi har hamnat på en liten utbuktning där Kiss har sina hotell i en trekant som de bor på. Grand Hotel, Lydmar och Strand Hotel. Eller som min geografilärare skulle ha sagt, en holme. Ja, en holme kan man säga. Det är vi har konstaterat att vi kom fram till det så här, upplevelse. Helt plötsligt, de är så nära varandra. För både Grand Hotel, Lydmar och även Strand, de ligger liksom, kanske inte på spottavstånd, men ett stenkast. Vi kan få 2. Ett stenkast här. Så att vi kan vrida kameran lite så ser vi, här har vi fina Grand. Och sen fortsätter man gatan ner där så kommer man till Lydmar. Och sen bakom hela den här Grand, då kommer Strand Hotel. Ja. Fast då är det mot vattnet på andra sidan på den här holmen då. Och sen har vi ju ett väldigt välkänt museum där. Ja. Vad har de där då? Har de Kiss-album på väggarna eller? Det vore ju nästan snart dags för dem att ta fram Kiss-albumen och hänga upp dem där. Ja, det är en utställning de borde göra. Kiss-konst. Ja. Ja, det finns mycket häftigt där. Men det här är ju fint hotell. Men det får ni höra när vi pratar om i podden som vanligt. Ja. Men ni som tittar, ni kan ju fundera på en grej. Vad är det för koppling mellan Kiss och Liljevalchs konsthall 1976? Det kan ni få fundera på. Då måste de ju lyssna på podden för att förstå det. Ja, om man inte vet. Om man vet så är det ju enkelt. 76, podden med dig. Nej, det var det faktiskt inte med dig. Det var med Lars Heidecker. Det var där du kommer fakta. Ja. Så vill ni ha svaret så är det 76-podden med Lars Heidecker. Där får ni svaret på vad det finns. Och har ni lyssnat så vet ni ju svaret redan. Jag tycker fortfarande att det är otroligt häftigt. Ja. För det är inte lätt att veta. Nej, men och det har bara skett en enda gången. Sen, det hände ju inte när Alice Cooper var där. Ska vi panorera den här fina... Vi skryter om den här utsikten här faktiskt. Idag är det lite mulet i Stockholm när vi spelar in det. Men vi ska panorera här så ni ser lite hur fint det är. Visa upp.
det är så det är. Så att när kungen är hemma och kissar här, då sitter de alltså och tittar på varandra och vinkar genom fönstren här. Det har jag inte heller tänkt på. 1980, Marco. Ja. Om man skulle på VIP-fest. Ja. Då Du hade ju fått, du fick ju sån här fint VIP-kort har jag hört här. Jo. Det var ju som så att eftersom jag var här och sa att jag var med Kiss och letade efter dem och så sa de att ja, men de var inte här just nu. De hade men vad är vi då? Nu vet ju inte de här som tittar vad vi är. Det är knappt så jag vet. Vi är utanför Waldemars salonger. Ja. Det är jättefint här. Det ser verkligen ut som en sån här dörr där de säger gå härifrån, står det här. Och det beror ju på att den här dörren är kvar sedan Atlantic-tiden. Och Atlantic och Alexandra i början på 1980-talet, det var ju det häftigaste man kunde gå. Och sen kom Café Opera, men det är ju det är ingenting. This is the shit liksom. Ja, det är häftigt. Och så de gjorde både Alexandra och Atlantic samma kväll. Ja, allting ligger ju väldigt nära här. Ja. Vi är ju på den här Kiss-Holmen, som vi kan kalla det. Ja. Som det är med Grand Hotel Lydmar som vi har gått förbi alldeles nyss. Ja. Och så är vi på väg till strand då. Så vi konstaterade ju att Gene Simmons hade ju väldigt nära. Lätt för, vad var det du sa där i podden att det var? Att det var lätt för... Det var nära att ta hem sin skörd. Ja, man kunde skörda på Atlantic. Har ni hört Bernt säga skörda? Och då var det så att då gick man härifrån och så gick man ner för den här gatan och så till vänster. Och vad kan det vara? Är det 50 meter? Ja, 50 meter. Ja, och sen några meter till vänster så ligger stranden. Ja, och där skördade man? Nej, där sådde man sin... Eller vänta. Ja, vi lägger ner det där. Nu är Bernt ute och cyklar igen. Vi fortsätter. Jag har ingen cykel med. Den här luckan, den fick man liksom knacka på. Och sen så fick man avge det hemliga lösenordet. Och kunde man det, då var man insläppt genom den här dörren. Och det var, nu ska jag skörda. Ja. Bernt, nu står vi utanför strand. Ja. Som du har varit och berättat lite grejer om här. Ja. Och som vanligt så hänvisar jag till podden. För det är det som är huvudsaken. Det här är bara lite bonusklipp för att visa ställena hur de ser ut. Ja. Du menar att det är svårt att visa det i en podd? Ja, man kan beskriva det och då låter det här jättevackert, hela den här byggnaden. Och den är vacker. Svenskflaggorna ser lite mossiga ut, men det är vackert ändå. Det var inte våra flaggor kom fram till. Och utsikten här är också fenomenal. Och det verkar ju, bor man på, vad heter det, Kissholmen här, så är det ju väldigt fina utsikter från alla hotell. Här får man inte kungen, utan här får man ju... Så kommer man till Stockholm så ska man nog checka in på de här hotellen och njuta utav huset, för du har ju nära till alltihop och du har nära till olika ställen och fest. Stureplan är ju nära här. Ja. Kungsträdgården, Café Opera, allt är nära. Alla de här ställena som vi antingen har berört eller kommer att beröra. Så att det är riktigt fint där. Men jag tror ändå att, du sa det här med checka in, jag tror att det här är nog det stället som man har mest råd med, så är det nog strand. Lydmar och Grand Hotel är kanske lite så att säga, men om man skaffar poäng på Booking.com då, så kanske man kommer upp på någon hög poängtröskel, att man nästan bor gratis. Så kan det ju vara. Ja, det kan det vara. Men det blir ju så att säga det här enskilda som man får titta i. Men jag skulle säga att om man nu inte tycker att det är viktigt med utsikt över Kungliga slottet, att tycker att det är bättre med kulturen på andra sidan här där Dramaten ligger, då säger jag strand. Och så får man lyssna på podden om Bernts möte här med Kiss och hans samtal med Gene, för det var intressant. Och vad han observerade att Paul gjorde, det var ju hans drömmar Paul gjorde där, men det är som vanligt. Paul skördade och där sådde Bernt sitt frö. Hur sår man? Men det är ett kapitel för sig själv som kommer fortsätta i all evighet. Nu är vi ju på Stureplan här nu och vi har ju varit där och försökt få VIP-kort. Men då sa de att idag hade vi fel klädsel för VIP-korten. Er tid är ute, eller vad sa Nej, det sa de inte. Vår tid är inne, för kvinnor gillar gamla, gråhåriga, rika män. Som både Bernt och jag är täta som attan. Av erfarenhet. Nej. Men en vacker dag så kanske vi kommer till så. Men nu har vi ju hamnat då på Smålandsgatan. Ja. En skivbutik som låg här. Där. Ja. Inte där. Nej. Där. Ja, där låg den. Precis. Ja.
Det var där Bernt gick in. Här gick man in. Ja, men sen, det var ju din pappa som gick in först här. Ja. Före dig. Och handlade. Han gick ju och handlade det som sen skulle bli min julklapp 1975. En amerikansk pressad Alive. Ja. Alltså med plast runt och så en stor etikett där det stod exakt vad som fanns i det albumet. Och ni som var med då vet ju att det var mycket gott i gott. Ja, det var gott i gott. Men det låg ju en till skivbutik här längre ner sen också. Ja. Richards Records tror jag den hette. Från början så var ju både skivfabriken och Richards Records, det var ju samma ägare. Jaha, det var samma ägare. Men, och vet du förresten vem som bokförde skivfabrikens? Nej. Det var en kille som hette Wolfie. Alltså var det han som vi pratade om tidigare som hade salladsbar nu? Ja. Salladsbar vart utav ja. Och Wolfie började som bokförare, så kom han på att det var ju kul att sälja skivor. Aha. Så han dumpade bokföringsgrejen. Och det var ju då han startade Jaha, han gjorde en fuling där. Ja. Han lärde sig konsten och så öppnade han eget. Ja. Ja, det är en fuling. Ja, okej, men så kan man också göra. Det gick det bra för honom där. Köpte jag min Dynasty. Eller heter det Dynasty? Dynasty. Nej, nu sa jag det där förut. Ja. Alltså, du sa Dynasty. nu har du lurat här. Dynasty. Ja. Men nu ska vi lämna Smålandsgatan. Och nu vill Bernt att vi ska gå till något annat ställe och titta på här. Så vi får se var vi hamnar. Här låg ju den här Passagen, ja. andra skivbutiken här nu. Precis här inne. Där det står bar. Ja. Och nu kan jag ju säga sån här pappaskämt. Överkroppen är bar. Det är pappaskämt. Ja, det var humor i det här programmet. Ja. Nej, för jag kommer ihåg att man kunde gå in här. Ja. Men nu är det ju bara restauranger ser det ut som nu. Precis. Men Här var det ju butiker en gång i tiden. vet du vad som har varit om man går in här? Ja. Här inne var en stumfilmsbiograf. Alltså. Och om man är riktigt gammal och kommer ihåg ett tv-program som jag tror den hette Nu går vi till Maxim. Då gick de in i den här passagen och in på den här stumfilmsbiografen, men det är länge sedan. Det finns mycket kultur i den här som inte har med Kiss att göra, men som har med annan kultur att göra. Men en gång i tiden så var det ju jättemycket butiker här. Ja, och Så sen, att, sen dog bara passagen. Ja. Och som vi kan se nu så är det bara vi här. Men det är Jag ihåg att jag köpte den franska syntarens skiva. Men det var alltså så jävla... Och jag har för mig att det var rätt så högt i tak här inne också. Var det inte väldigt högt i tak i den här butiken? Vi kikar in. Ja. Men grejen är att butiken var jätteliten så de har ju slagit ut väggen till. Ja, för det jag kommer ihåg när man gick in och det var högt i tak och alltihopa. Rätt så festlig butik här. Ja. När vi kommer ut här nu upp till passagen här. Då blir det ljust helt plötsligt här då. Ja, och det är ju trevligt. Och då kommer vi till Norra Bantorgsdramat här borta då. Ja, Norrmalmstorgsdramat. Ja, Norrmalmstorgsdramat. Och det är till vänster här. Ja. Idag så är det en butik som heter Acme som ligger där. Ja. Så att det är lite annorlunda nu. 1975. Var du där utanför? Nej, inte på den tiden. Du kanske var där. Jag var faktiskt och hängde utanför, ungefär där vi åt mat förut. Ungefär där fick vi stå. Jaha, okej. Sen sa polisen bara att nej, det är farligt, ni får inte gå in här. Och det kan de ju ha en poäng med. Men då går vi vidare här igen. Det här är ju sorgligt. Men här river de, Bernt. Här har de inte byggt någonting nytt. Nu river de här. Nej, men här river de alla våra kulturella minnen. Ja. Man river en hel filmstad. Jag tror att det var 11 salonger totalt. Ja, det var en för detta filmstad. Ja, för detta. För de flyttar ju sen upp till Sergels torg. Men för vår del, för Kiss-fansens del, så handlar det om Space Records som fanns där mellan 73 till ungefär 80. Och de hade ju en stor LP-butik och så hade de en liten singelbutik. Och den här singelbutiken, den flyttade sen till Filmstaden Söder, tror jag det heter idag. Då hette det Biopalatset, det var andra ägare på ja, just det, på Medborgarplatsen. Ja. Aha. Och där nere så huserade ju Stefan i många år ända tills lokalhyrorna kom och bet honom i. Ja.
i rumpan. Det är ju Stockholms aber det, eller storstäder, lokalhyror. Det tar död på alla småbutiker och så blir det bara stora jättar kvar och men nätet. Då blir det ju som vi ser här. Ja. En enda stor Så idag får ju många brottas med både nätet och lokalhyror. Det är tufft. Jag tänkte du som är delägare, hur får ni det här att gå ihop? För jag menar, ni måste väl ändå också vara... Ja, man är på nätet och kämpar överallt. Ja. Så det är bara att kämpa på. Och sälja så gott man kan. Ja. Man får sälja sig själv ibland. Så, nej, inte på det. Bernt. Nu går vi vidare innan Bernt spårar ut. Vi är nära en farlig gata här nu så att så vi får se vad som händer här. Ja, nu har du och jag hamnat på en dålig gata här i Stockholm. Men den är rätt så vacker idag. Ja, men man har gjort så väldigt mycket ur ett stadsbyggnadsperspektiv. Ja. Vilken gata är det? Vi är på Malmskillnadsgatan i Stockholm. Ja. Oj, här händer. Och så här såg det inte ut på den tiden när vi sprang här. Nej, då ville man, alltså den här gatan, där ville man helst inte vara. Alltså. Nej, men man var ju tvungen om man skulle till Heavy Sound. Då var man tvungen. Och nu pratar vi om sista platsen Heavy Sound. Ja. Och nu har vi sitter precis här utanför en restaurang som heter Pava, tror jag. Men vi vet inte exakt vad den var. Jag hävdar att den var vid brofästet där borta. Där alltså? Ja. Medan Bernt säger att den var lite längre in. Här där det står entré. Men Bernt förstår inte att dörrar och sånt kan man ju alltid flytta på. Ja. Och sånt här. Så att det är som så här, hela det här huset. Ja. Jag är alltså tveksam till om det här är samma hus. Det är samma hus. Ja. Det är bara att den har fått fasadrenovering och det är samma hus. Vad är det för finns stickor på fasaden här? Ja, det är de gamla där de hängde. De hänger sådana fina grejer här och sånt där. Nej. Nej, så att här, jag var ingen stor kund här. Jag har köpt Ace Frehley-CDs. Ja, och jag köpte bootlegs för. Men det var inte min huvudleverantör på bootlegs det här. Det kommer på Söder. Men inte här på in i city. Om jag ska vara så här, jag gillade inte den här butiken riktigt. Sen kan ju folk säga varför inte det. Men det var inte riktigt min grej. Nej, jag skulle säga så här, jag tyckte bättre om butiken som de hade allra första början. Den låg på Regeringsgatan 89. Ja. Och Regeringsgatan är en parallellgata till Malmskillnadsgatan. Vilket gör att det är väldigt lätt att ta fel. Ja, det är den gatan som är nedanför oss där borta. Som vår... Parallellt bredvid varandra, ja. Sen finns det mycket kul saker som händer på Malmskillnadsgatan. Och då pratar jag inte om prostituerade, utan jag pratar om att när fanklubben var hyfsat ny, då fanns det kallas för snabbtryckerier. Men ska vi inte spara det till podden? Ja, vi sparar det till podden. Ja. Vill ni höra om det i podden? Ja, det blir podden. För det här är ju bara video, det är bonus där. Så det sparar vi till podden. Så att vi är elak och ber er använda båda medierna. Så enkelt är det. Så att vi traskar vidare och nästa anhalt blir någonting annat. Men nu... Är det i havet eller? Ja, det kan... Ja, det det kan det vara. Nu är jag lycklig. Ja, nu är vi... Ja, ni kanske ser där i bakgrunden vad som är här. Det är stora scen på Gröna Lund. Fy fan vad underbart. Ja. Vet du Marco, vet du hur många år som jag har längtat efter att få gå hit och prata om Kiss? Vet du det? Nej. Jag kan säga att det är fler än 2 i alla fall. För jag tror det är 2 år sedan så gjorde jag Band Prata Kiss på söndagarna, en Stockholms special. Ja. Och så tänkte jag det att jag ska spara Gröna Lund till någon sån här liten egen grej. Och den har ju aldrig blivit en egen grej. Inte för nu. Nej. Och nu så ska jag vara kortfattad. Och det, kära tittare, det vet ni känner mig vid det här laget. Så Bernt vill stå här i 4 timmar. Men så blir det inte. Inga 4 timmar. Nej, men vi står i alla fall på Jeans sida. Ja. Där uppe. Och det har ju hänt saker sen jag var här 1976. Scenen är ombyggd, det är mycket större. Och de har fan mig högtalaranläggning och ljus nu. Ja. Det var inte som förr att artisterna själva fick ta med sig allting. Men det är lite lågt i tak. Ja.
Och sen har man även spikat igen prästdiket som var... Jag har blomlådorna här. Här är igen spikat. Och det är lite sorgligt, men det får man ju ta. Och sen så har det ju vuxit jättemycket. Men numera finns det en vipphörna här borta. Ja, där borta. Okej. Och där stod du 2018. Nej. Var stod du någonstans 2018 när det var gin? Där nere. Okej. Bland folket. Jag är en folkets man. Vad spännande. Jag är inte den som ska springa efter VIP-pass. Får man VIP-pass så tar man emot det, men jag är en folkets man. Ja. Men det som är också så spännande med Gröna Lund, att det är väldigt, väldigt ombyggt som 76. Det var ju dels den här biten som jag trodde var VIP-avdelningen. Ja, den brukar vara gräddhyllan är där uppe. Där är gräddhyllan. Det är så att grejen är att det här huset som finns ditåt, det fanns ju inte då, utan här fanns det mycket plats. Det fanns ju ingen vattenfontän, utan här var det plats för folk. Men den täcker de för. Ja, när det är konsert. Men vad bra. Så att det behöver du inte oroa dig för. Nej, utan så ytan var ju mycket, mycket större. Och det var ju någonstans mellan 15 000 och 16 000 pers här. Och jag har en liten dröm kvar. Den kommer vi inte kunna uppfylla idag. Och det är att vara här uppe. Alltså du vill upp på scen? Ja. Men jag tror på något vis att den det skulle vi ha frågat på en gång, men nu gjorde vi ju inte det. Vi kan spara den till en annan gång. Så att och så är det frågan, vad finns det att säga som inte har sagts? Vad är det vi kan visa som inte har visats? För att vi har ju sett scenen på alla de här 8 mm bilderna. Och vi har ju sett en del publik. Och så har vi sett folk som har haft sina Instamatic-kameror med blixt så att det bara blir mörkt runt omkring. Så jag funderar på, vad har vi missat? Men att det var trångt och att sådana som jag inte såg någonting. Ja, det finns inte så mycket mer att säga. Nej, jag tror inte det. Man får lyssna på alla 76-poddar och få upplevelsen och alltihopa. Vi kan ju visa där för vi pratar lite om Ace. Här nämligen. Det finns också bilder från 1976. Här uppe. Det som heter skjutstugan. Ja. Där uppe. Ja. Där vilade Ace efter konserten när han var här 2015. Så där tidigare var artistdressingen eller det gröna rummet. Jag tror det är fortfarande. Ja. Och det finns en bild, en svartvit bild på Ace Frehley när han kommer ut med sina scenkläder. Ja, förutom då som han har på sig. Han kommer ut genom den dörren och sen så går han ut genom stora entrén här. Eller jag står och det är passande för genom rumskeppet. Och det finns ju andra sådana bilder också som är släppta. Vi får väl se om de ligger med. Ja, men vi får se. Och tack Molly för att vi fick komma in gratis. Och tack Marco för att du ville ta med mig hit och uppfylla den här drömmen. Ja, men det här är ju bara en utav alla. Nu fortsätter det. Många drömmar. Ja. Jag är alldeles borta. Jag Bernt är chockad här. Här innanför. Barnteatern. Som är här. Där innanför. Jag hade ingen aning om att det fanns. Nej, men det är där inne Gene hade sin vård och Ace hade sin signering. Han hade sin meet and greet då. Det var här inne. 5 minuter annars så får ni ingen gång. Ace var rätt så snäll. Men sen, han var lite försenad. Det var ju det som var problemet. Okej. Han var lite hängig. Ja. Men här inne var det. Och Gene han tog ju hur mycket tid som helst. Men Genes signering var nere på Tyrolsen. Gröna Lund var ju inte öppet så tidigt som det var hela grejen då, klockan 11. Så att allting var ju bara, man kom utifrån, man gick inte in den här vägen heller. Det finns säkert en dörr. Och sen gick man ner till Tyrol. Och där fick man då stå i en annan kö för att få signering. Så det är här inne. Nu är det stängt så vi kommer inte in här. Hur stängt är det? Ja, det vet vi inte. Det är stängt. Jaha. Du ska inte Bernt göra någon dum så vi åker ut med huvudet före. eller åker in. Har du den rätta ingången här. Gene Simons Våld. Det står ju Gröna Lundsteatern. Men egentligen ska det stå Gene Simons Våld här. Det var här inne. Nej,
Det finns ingenting med Gene Simmons där. Det är nog kul. Här var det. Här ringlade kön. Här. Ringel. Som det var massvis med folk som var glada för att gå in här och titta på Gene Simmons. Och det är en rätt så maffig scen och det har ni nog sett på bilder och på videos som har kommit ut. Att det var en rätt så bra scen där inne, man kan se rätt så bra. Alltså, Så här inne var den. Alltså jag har ju fått det presenterat på Gröna Lundsteatern. Ja. Men för mig så Gröna Lundsteatern, den ligger liksom längre in Nej, på lilla delen. det är inte de här snuskiga delarna som du har gått in på. Visste du att de hade striptease där i början på 70-talet? Jaha, nu kom Bernt med striptease. Nu går vi över till studion igen. Det var Ace Meet and Greet. Då går man in i den här gränden som finns här. Där jag nästan blev påkörd av Kiss-limousinen 76. Där de kommer ut längst där borta. Ja. Kiss. Men Ace stod man i kö här. Okej. Det är märkligt. Och då gick man in där till lilla teatern. Ja. Alltså, det är ju... Och sen fick man gå fort som fan och Ace fick gå fort som fan till scen. För nu gällde det mycket pengar här. Det är gaget som gäller här. Men han var ju bara tvungen att springa igenom gränden här. Ja, och han var ju försenad. Ja. Det var som vanligt. Ace är Ace. Och för att problemet var att Ace, det var inte att meet and greeten höll på länge. Det var bara att han drog ut på tiden för mycket. Det var därför. Jag förstår. Men det var här. Så var det. Ja, nu har vi ju lämnat Gröna Lund. Igen. Och vi var på väg till någonting. Ja. Men vi fastnade på ett klassiskt ställe. Men det stället finns inte längre så det är lite svårt att visa det. Men det är vid Slussen. Ja. Inte det här lite grann som jag skulle visa dig Space Records? Det var ju också... Det var också borta. Ja. Det var bommat. Rivit. Och här har de också rivit. Vi står vid Slussen och här var ju Bobadillan. Ja. Runda huset vid Slussen. Ja. Gröna och gula och blå gångar och sånt där. Ja, och nu är det ju bara rivet åt vägar och sånt här. Men det som är lite speciellt, och vi kommer inte att ta upp det i podden, men vi tar upp det här då. Mm. Det var det att de första 2 Kiss-exporna i Sverige hölls där. Och det var Johan Kihlberg som gick igång på det. Ja. Och hade där, när var det? Kan det vara 95? 96. 96. För någon hörde av sig. Eller var det 95? Ja, jag kommer inte. 95, 96 där. Och sen var det på hösten 96 med Winnie där. Ja. Så han har varit och spelat där. Och Bruce Kulick har varit där också. Jaha. För det har kommit ett expo till sen med Stefan Lundström som hade ett expo. Han var president, då var det där också. Okej. Och då var ju Bill O'Coin en utav gästerna som var där uppe också. Riktigt bra. Så han har varit... Och det glömde vi när vi var inne i stan, att vi skulle ha filmat Blue Moon Bar. För där var ju de också, sen på kvällen. Den låg på Kungsgatan eller? Kungsgatan. Ja. Nära Malmskillnadsgatan när vi ändå var där. Men det är inte lätt, men det kanske kommer någon fler filmer och sånt här. Det är sånt där där vi kommer på olika Kiss-grejer, vad folk med Kiss-anknytning har varit och sånt här. Så att nu vänder vi kameran här så vi får se hur det ser ut här nu. Ja. Titta noga nu. Ja. För blundar ni så missar ni det. Ja. Där var den gula kranen är. Ja, där var snurret. Där var snurret, ja. Men nu har du fått gå och motionera lite och du flåsar fortfarande. Ja, men fläsket har ju liksom fått sitt nu, tycker jag. Jaha, man fick lite syre. Ja, och inte bara det. Vi är alltså mitt i Götgatsbacken. Alltså det är ju ännu mer uppför här. Nej, det värsta har vi ju gått förbi redan. Det värsta var där. Nu ska vi bara upp där, det är ju ingenting. Nu försöker du bara få mig att tänka positivt. Ja, nu ska du tänka positivt. Det här är bra för fläsket. Ja. Fläsket brinner. Ja. Det finns säkert någon punkgrupp som heter. Ja, det gör det faktiskt. Men det är inte därför vi är här. Vi ska prata om när det kokta steket blev fläsk. Ja, vi ska prata om en bootleg dealer, ska man säga, eller vad heter det på svenska? Inte deal, grossist kanske. Ja, bootleg grossist. Och han var på Götgatsbacken 9. Ja. Och långa historien får man lyssna på podden. Nu fick ni det. Så att ni får bara se lite var den är någonstans här. Så att nu kommer jag vända kameran här. Så får ni... Visa vad den heter på sidorna. Ja, så. Och tänk på Paul Stanley. Fröken Söt, du är söt. Ja. Du tyckte om namnet där. Ja, men det är ju Paul Stanley. Ja. Så skulle han öppna en affär
I Stockholm så skulle den nog heta Du är söt. Tyvärr hann hon stänga. Det har varit en retail properties. Förut. Det är mäklaren. Ja, det har varit en... Så hon verkar ha köpt en nyligen, någon ny ägare till lokalen. Och det är ju ganska passande för att det verkar ju vara kläder. Ja, det är kläder. Små kläder. Ja, barnkläder. Ja. Men det är en klassisk ställe. Då får man höra på podden vad det är för någonting. Alltså, vi knallar vidare i Stockholm. Uppför backen. Ja. Nerför backen. Sakta går vi någonstans. Nu sitter vi utanför en nostalgisk arena. Vi har tagit oss till Globenområdet heter det, men på den tiden kanske till Hovetområdet eller vad jag vet inte. Eller i stadionområdet. Ja, i stadionområdet, ja. Där Beatles spelade 1964. Men hör du också vad tyst det är runt omkring oss? Ja, här är det tyst. Det var inte som på Gröna Lund. Nej. Där var det livat. Men jag blev ändå så här, och vi pratade lite om det innan, hur dött det är. Bakom oss så finns det ett gäng restauranger, ingen öppen. Nej. Och jag undrar så här, hur får de det att gå ihop? Ja. Men Beatles, Meatloaf, så Bruce Kulick var ju här, 82. Osminkad. Jaha, just det tänkte vi inte på. Ja, året efter, vilka var det nu som du såg? Här? Ja. 83, Kiss. Ja. Du var osminkad också? Ja, 83. Och 84? 84 och 88, sista gången de var på Hovet. Ja. Och sista gången de var i Sverige innan de kom tillbaka med smink. Ja. Och då var de ju lite längre bort. Och då var det sista gången vi fick se osminkade Kiss. Var på Hovet 88. Och det tänker man inte efter, men det var en lång period mellan 88 och 96 där det inte hände någonting på Sverigefronten. Det är ju lite grann som när man är betydligt yngre, skillnaden mellan 76 och 80, det var 4 år mellan de två konserterna. Och det tyckte jag var en oändlighet. Det var jättemånga år. På den tiden var långt. Och då kan jag tänka mig 88 till 96. Ja, det var lång väntan. Det är dubbelt så mycket. För att man visste ju allt som hade hänt. Hot in the Shade och det var Revenge. Men ingenting kom. Ingenting. Nej, vi fick inget. Nej, men 96, då kom det grejer. Ja, vad fick vi då? Ja, då hände det på den här... Vad har de gjort utav golfbollen? Är golfbollen borta? Den ska vara där. Vi får gå runt och titta. Ja. Vi ska leta efter golfbollen här nu. Så att vi tackar från ett klassiskt ställe här nu. Och så kommer vi till nästa klassiska ställe. Allting är klassiskt här. Allt är klassiskt. Är det bara klassiskt? Det är som ett årgångsvis. Allt är klassiskt. Ja, Bernt. Herregud. Nu. Titta. Här är vi i Globen. Ska vi spela golf? Nej, det är Globen det där. Eller Avicii Arena. Ja. Men när vi var där och såg Kiss så hette det Globen. Det heter inte Ericsson Globe Arena på den tiden. Om vi ska Kan du ha gjort det? Ja. Ja. Ericsson har ju varit där och... Men det sket väl folk i på den tiden? Ja, det är Globen. Det står ju på tunnelbanestationen också, Globen. Ja. Så länge som den är kvar. Så att här har man sett Kiss 96 och 99. Inte jag. Nej, inte du, för du var ju upptagen med annat. Jo. Men de som var med har sett Kiss. Och det var riktigt häftigt. Och de har ju jättespännande erfarenheter ifrån den här. Så att det var ju ett otroligt häftiga spelningar. Klassiska spelningar. Fyllda och den bästa spelningen jag har sett med Kiss är här inne. 96. Globen 96. Jag tänkte nästan att du skulle säga det. Det är den bästa. 99, hur var den då? Det var bra, men det var inte riktigt samma sak. Det var inte det var mäktigt och allt det här, men det kanske hade hållit på. Ja, det fanns problem under ytan som du kanske inte tänkte på det, men man hade börjat höra med bandet alltså. Ja, för då hade ju vissa andra saker börjat komma upp i världen, internet och sånt här, att det började dyka upp nyheter om sånt, så att man hade börjat höra om problemen. Och då är det lite tråkigt, men det är en häftig golfboll det här. Där. Nu får ni se hela till och med. Titta, så vad fin den är. Men ljudet sen, det kan man ju diskutera, för det är inte det bästa på Globen. Är du på golvet så kan det vara fantastiskt ljud, men hamnar du på läktarna så kan det vara fruktansvärt. Och speciellt de här riktigt branta platserna högt upp, de är inte bra. Alltså, då får man inte ha höjdskräck. Nej,
Då är det jobbigt. Ja, då vill inte jag vara där. Nej. Nej, men min erfarenhet har ju varit, till skillnad från många andra, är att i stadion som vi står bredvid här, ja, de ligger så nära varandra. Där har jag mina erfarenheter av högt och dåligt ljud. Och de konserter jag har sett här inne i Avicii Arena, det har varit bra ljud. Men inte Globen var det då? Globen. Ericsson Globe Arena. När Kiss var här var det Globen, inte någon Avicii. Nej. Och sen blev det som det blev. Ja, vi struntar i sponsringar och sånt här. Här är det raka rör. Ja, gamla grejer. Man liksom Vad är det du säger, Bernt? Ja, men jag säger så här lägger man då pengarna. Och så är det någon som drar i någon spak där inne, så säger flörp, och så åker den här min halva åker in till deras halva. Och deras halva åker ut till min halva. Och så får jag biljetten. Men det måste ju falla på om det står så här. Vi tar endast kortbetalning. Du menar att de här inte... Är det kortet som åker in där? Det låter läskigt. Jag vet inte. Nej. Det här måste vi fundera. Det där är en klenod från gamla tider. Står vi utanför... Ja, vad heter det nu? Är det Tele2 Arena? Tele2 Arena. Ja. Winnerbäck, Lale. Och sen så är det... Men här såg vi ju någonting. 2022. Och det var inte ens länge sedan, tänkte jag säga. Det är ju bara ett år sedan. Ja, det är ett år sedan. Då var det liv här och rörelse. Och vi såg Kiss. Och det var då som jag bara kände att men de är inte så dåliga i alla fall. För att vara i sin ålder som de faktiskt är. Det är en bra arena. Och stor. Så nu har de ju... De spelade väl där 2017 också? Måste jag tänka... Jo, Tele2 Arena. Ja, Tele2, 2 spelningar har de haft här på Tele2 Arena. 2017, då var det inte lika bra som 2022. Nej. Då hade vi kommit över chocken med Paul och hans röst. Ja. Så 2022 var det riktigt bra. Så det här är ett klassiskt ställe som ni ser med Bernt och mig här nu. Och vill man gå hit och ta en selfie med Tele2 Arena, då är det Globen station som gäller för närvarande. Men om några år så kommer de byta, och då heter det någonting annat. Är det Slakthuset det kommer att heta då? Ja, Slakthusområdet kommer det heta. Så då blir man slaktad här. Och hängd och mörad och allt möjligt. Så det låter ju gott. Så att det är ett fint område. Rätt så tråkigt. Vi har konstaterat, Bernt och jag, att det här är ju dött. Här är ju stendött. Det händer ju ingenting. Det är mycket pundare och A-lagare som sitter och diskuterar. Och livet. Lite knarkdealers överallt känns det som. Och sånt här. Så att det har blivit ett tråkigt område. Så nu är vi på väg bort härifrån. Jag vet det. Ja, för nu ska vi till 1980. Ja, nu är det 1980. Då var jag nästan 19 år. Då var det roligare. Ja, och då hängde ju du backstage med dem och alltihop. Just det, meet and greet. Ja, vissa har det förspänt och så sitter man och klagar. Jag fick ingen bild, du fick en bild 80 så du ska vara tyst. Fy fan. Men du, det var faktiskt en väldigt snäll människa som fixade så att jag blev fotograferad med Kiss 2023. Ja, men det var fusk, det vet jag. Va? Var det? Ja. Ja, inte i din värld, Nej, var det. Jag tänkte väl så det. Så vi tackar för den här, och sen allt annat gossigt får ni höra i podden. Så här är videon så att ni vet hur det ser ut här. Så att vi sticker fram. Vi kommer fylla på med lite till här sen. Ja, Bernt, nu har vi ju kommit till en utav de sista arenan som vi besöker med, som Kiss har spelat. Ja, för vi kommer inte besöka Friends Arena. Det skippar vi. Och du vill inte heller åka till stadion? Nej, för klockan har blivit för mycket nu. Eller känner vi liksom att... Ja, men det är sista här. Ja. För du ska hem och sova sen också, så att det går inte med de här andra. För Stockholm är större än vad vi trodde. Ja. Absolut. Men så det är fortfarande fantastiskt. För att sagt, jag har stått här en gång själv. Ja. Vi vänder oss lite, de ser vad vi är här då. Nu ser de vad vi är. Nu, titta. Eriksdalshallen. Nu. Ja. Står det Eriksdalshallen? Jag tycker det är lite speglat. Nej, det står Eriksdalshallen. Ja, men då så. Nej, men här har jag stått själv och pratat band som pratar Kiss på söndagarna. Jag har även en gång pratat med Magnus Fredriksson, också band som pratar Kiss på söndagarna. Och nu är det märkligt, för nu är det Marco och Bernt som inte gör det, utan vi gör någonting annat. Fast
vi pratar Kiss. Ja, vi pratar Kiss och det är fortfarande Kiss och det är ingen konstigt alls. Nej. Så att det är en liten arena som jag såg Kiss för första gången 80. Ja. Bernt för andra gången. Ja. Och några till har sett den här. Som Johan Kihlberg, han var ju pratade om det. Så att det är ett väldigt speciellt ställe. Det finns faktiskt en podd jag skulle vilja göra. Vi hade ju den känner ni alla till, teckningstävlingen. Ja. Där det var 7 stycken vinnare som fick träffa Kiss. Tänk att göra en podd med alla dem. Jaha, så du ska hitta dem nu? Ja. Nu ska Bernt hitta dem som är där. En del vet jag vilka ni är. Ni vet vilka ni är som jag har hittat. Eller om ni har hittat mig. Men det är några kvar som jag inte har hittat. Och de undviker dig på alla sätt. För de vet att de kommer få med. Jaha, aj. För de vet att de kommer få med en podd förr eller senare. Ja. Men det finns inte så mycket att säga om den här trånga hallen. Förutom att den är trång. Och det var jag tror att det här är Kiss minsta hall de har spelat i Sverige någonsin. Ja, om du inte vill räkna med Olympen förstås. Ja, i Stockholm tänkte jag. Stockholm, Olympen, ja där vet du fan. Där är det... 2,5 då? Ja, då är det hårfint. Ja. Men det får vi ta reda på med personer som bor där. Ja. Då får du ringa de som är Lundspecialisterna. För här gick det väl in en 3000 pers här för mig. Annars så kan vi alltid fråga Roger Nordin för han har koll. Ja. Då säger vi så från Eriksdalshallen. Ja. Och nu har vi... Ja, det var det. Det blir inget i havet då, eller? Ja, vi får se. Ja. Hej. Nej, det är en skum plats det här. Är det en läskig maskin? Yes. I Kiss historia. Ja, det är sån här typiskt som man hade på bio. Här kan man ju se ner som... Det har inte varit öppet så här. Här ser man allt. Ja. Lägg ut. Bernt, nu har vi hamnat på slutet på den här resan för idag. Men det kan inte vara slut om vi ska fortsätta. Nej, för idag är det slut och vi får fortsätta den här resan någon annan dag för att under den sista bussfärden har vi kommit fram till att vi har missat rätt så många platser. Nu varit ett störande moment här tyvärr. Vi har nog inte missat, vi har nog inte prioriterat. Ja, vi har inte prioriterat, är det så det är? Okej. Men vi står faktiskt nu på Sankt Eriksgatan. 55? Ja, 55 och det här är... Jag har svårt att komma ihåg exakt vad 55an var på sista platsen här nu. Men vi försöker lokalisera att... Om vi svepar runt här lite snabbt. Där borta är Sankt Eriksbron. Ja. Och då låg den gamla en bit upp här innan bron. Och så har du här upp har vi Fridhemsplan. Och där borta hade vi biljardplatset. Och då borde den vara här. Här låg den som sista plats. Och nu är den som är någon mäckbutik här med fina saker som vinkar. Ja, som vinkar och har sig. Så att det är långt ifrån vinylernas tid i alla fall. Det är borta. Vinylen är borta där. Fylliga kvinnor som också vinkar. Ja, fylliga kvinnor finns det. Men här tror jag att det är den första 55an vi står och tittar på. Den låg här. Ja. Med det här att man kom in genom dörren och man kunde gå till vänster och som var själva butiken in till höger. Jag för mig kassan stod där, eller var det där borta? Någonstans, ja. Men det här känns som första butiken. För den andra butiken var inte lika stor. Så det känns som första. Ja. Men det känns som 55an det här. Men den här resan tar slut där nu och podden ska bli ett test så får vi se vad ni tyckte om den här
guidningen i Stockholm. Ni kanske aldrig mer vill höra oss gå Nej, runt. om vi ska återkomma med en guidning del 2 i Stockholm, för det finns ju mycket att prata om Stockholm. Massvis med ställen som vi har nämnt och sånt här. Och mer ställen finns det också. Och blir det tråkigt så kan jag lova att vi kommer hitta ännu fler ställen. Jaha, då hittar vi en. Alltså du hotar dem nu. Ja, nej, men jag kan säga så här, kära både Marco och våra tittare. Vem kan glömma teaterspecialisten på Östermalm? Det var de första som man kunde köpa Kiss-smink. Men nu sparar vi det. Ja. Nu sparar vi. Så vi tackar här från Sankt Eriksgatan vid Sankt Eriksbrons fäste, så tackar vi för oss här nu. Och önskar en trevlig lyssning eller tittning. Och lyssna på podden, det är där ni får höra de långa varianterna. Det här är bara en introduktion till podden. Det här är bara mys. Ja, det är bara mys. Så ha det så bra. Hej då!